Rymden. För länge, länge, länge sedan fanns ingenting. Allt var svart. Allt som fanns var en liten prick som inte var större än en ärta. Sen plötsligt hände något. Den här lilla pricken exploderade och det blev jättevarmt. Alla bitar och allt som fanns inne i pricken flög åt alla håll och det blev större och större. Det är det här som vi idag kallar för Big Bang, som betyder den stora smällen på engelska. Allt bildades för 14 miljarder år sedan. Allt som finns, allt vi känner till och allt vi vet något om finns här i universum. I universum finns fantastiska saker och mycket av dem kan vi faktiskt se från jorden. Jag ska visa några saker nu. En av sakerna som finns är galaxer. En galax består av många stjärnor, gaser och stoft och stenar som åker runt i cirklar. Du kanske har hört talas om våran galax? Vintergatan heter den. Vintergatan är bara en av 100 miljarder galaxer i hela universum. I vår galax finns många spännande saker. En sol och 9 planeter. De tillsammans kallas ett solsystem. Planeterna kan man också kalla himlakroppar, som snurrar runt solen i olika banor. Vår planet Jorden är den tredje planeten från solen. Jorden, eller som den också kan kallas, Tellus, är den enda planeten, som vi vet i alla fall, som man kan bo på. För här är klimatet lagom varmt och kallt och här finns rinnande vatten. Men tror du att det finns liv någon annanstans? I vår galax finns det även månar. Vår planet Jorden har en alldeles egen måne. Du har nog sett månen någon gång. Den kan ha olika former och lyser fint på natthimlen. Men egentligen är det solen som lyser på månen så att det ser ut som att den lyser. Månen är en stenklump och kan inte lysa. På den finns det berg och dalar och massor av damm, men inget mer. År 1969 var vi människor för första gången på månen. Han som var där hette Neil Armstrong. Visste du att Jupiter har 61 månar? Jupiter är den största planeten i vårt solsystem. I vår galax finns det massvis av stjärnor. En stjärna är kanske inte det som du tänker på i första hand, en som man ritar. Utan en stjärna är ett brinnande gasklot som finns långt härifrån. Varje natt kan du se mellan 5 till 6 000 stjärnor med blotta ögat på natthimlen. Vet du vilken den största stjärnan som vi har i vårt solsystem är? Det är solen. Och den kan inte vi leva utan. Visste du att solen är 15 miljarder grader varm i mitten
och 6000 grader varm på ytan. Om man skulle kunna åka bil till solen, vilket man såklart inte kan, men om man hade kunnat skulle det ta ungefär 200 år att bara åka dit. Skulle man jämföra solen och jorden i storlek skulle jorden vara ungefär så här stor. En liten, liten plutt. Stjärnorna på himlen kan bilda egna bilder, stjärnbilder. Här är en stjärnbild som du kanske sett någon gång. Karlavagnen kallar vi den för. Men i andra länder kallar de den bland annat för skopa. Har du sett ett stjärnfall någon gång? Ett stjärnfall kallas även för en meteor. Det är sten och grus som börjar brinna när det kommer nära jorden. Strecket på himlen är elden och röken som blir ifrån stenen. En meteorit kan man också prata om, man pratar om meteorer. Det är när de här stenarna krockar med jorden eller månen och det bildas en krater, alltså ett stort hål. De här kraterna kan vara jättestora. Lika stora som en fotbollsplan. I rymden finns även saker som vi inte kan se. Bland annat asteroider. Asteroider är små stenklumpar som åker runt solen i en bana. De här kallas för ett asteroidbälte. De åker runt tillsammans med miljarder andra små sådana här klumpar. Det finns också kometer. Och har man tur kan man se en komet någon gång. En komet påminner lite om en meteor, alltså ett stjärnfall, för den har också en svans. Bara att den här stenen, som är gjord lite mer av is, åker runt solen i en bana. Meteorerna är faktiskt bitar ifrån kometen som lossnar och regnar över våran jord och då brinner det upp. Visst är rymden fantastisk? Hur stor som helst och den växer hela tiden. Det är ingen som vet hur stor rymden och universum är. Häftigt, va? Nu vill jag att du skriver i din bok om någonting som du hörde som du tyckte var spännande från den här filmen. Eller något som du bara minns. Och sen vill jag att du skriver något som du vill veta mer av. Kanske något som jag berättade lite grann om. Eller något som jag inte sa något alls om, som du skulle vilja höra. Så jobbar vi vidare med rymden. Tills dess. Hej då!